Alltså, vad är det här för jävla Jumanji-kväll? Okej, okay. Backstory. För några veckor sedan så gick jag och några kompisar ihop i en Facebookgrupp där vi sa att vi ska börja springa ihop. Eller inte ihop, vi är på olika ställen i Sverige. Men vi ska börja springa. Vi ska springa 1 mil, 10 kilometer första veckan totalt. Alltså per person. Nu är vi uppe i 16 kilometer. Backstory 2. Den här veckan har varit lite stressig. Jag sprang visserligen 5 kilometer i onsdags. Var helt slut. Alltså helt slut. Tänkte shit, jag sprang ändå 1 mil veckan innan. Det har inte gjort sedan lumpen för 17 år sedan. Och då är problemet. Idag är det lördag. Då hade jag lördag och söndag kvar att springa totalt 11 kilometer. Idag lördag gick jag upp efter att ha sovit i 5 timmar för att åka på en konferens i Småland. Följt en heldagskonferens. Följt då av att sätta mig på tåg, komma till Stockholm. Var framme i Stockholm till 9:30. Rätt fett trött. Men okej, vi går ut och springer och kanske spelar 4 kilometer. Vi börjar springa i parken och så ner mot vattnet då, Edsviken, och ingen belysning då. Ingen belysning. Så jag springer då med Runkeeper och så har jag liksom lampan på för att kunna se vägen, om man som att springa över några rötter. Och plötsligt bara, what the fuck? 2 feta jävla bävrar. Alltså jag har aldrig sett en bäver i mitt liv. 2 feta bävrar, så tänker jag att alltså 2 får i den storleken. Och jag vet vad bävrar kan göra om du kommer för nära. Bita av benet och så får jag gå upp och krycka på guldtuben. Och vi bara, okej, vad gör vi nu? För den backar liksom inte. Och vi kommer ingenstans. Jag kastar bort en pinne och försöker skrämma dem. En av dem går ner i vattnet och börjar simma så här längs sidan. Vi bara, shit, ambush, raptor style. Men vi lyckas så här klämma oss upp i skogen runt den. Lite så här, alltså, hjärtat börjar rusa. Bara, shit, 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 shit. Hade vi inte haft lampan på så hade vi sprungit rakt in i dem. Och det hade inte varit bra. Det hade inte varit bra. Vi fortsätter upp i längs nya bostadsområdet. Och plötsligt så får vi får syn på en padda. Och jag bara, shit, en padda. Alltså, en padda i april. Alltså, jag är sån. När jag får syn på djur. Istället lite ovanliga djur. Som man inte ser varje dag. Då blir jag så här. Jag är lite grann som hunden i app. Squirrel, squirrel, squirrel. Får jag syn på en ekorre och blir jag så här. Jordan Vine med paddan. Lite ändå, wow, cute, cute. Vi springer och fortsätter förbi Silverdals kyrkogård och kommer tillbaka hit till svärföräldrarnas ut. Och plötsligt känner jag liksom att jag har sprungit 7 kilometer, eller 6,5. Alltså lite Forrest Gump feeling. Alltså jag känner att jag vill fortsätta, så jag fortsätter. I run all across the Greenbow County, might as well run across the great state of Alabama. Jag bara fortsatte, jag var så uppe i varv liksom och kände bara att jag kan fortsätta springa. Shit, alltså jag kan klämma mina 11 kilometer idag. Och jag fortsätter springa och jag kommer ut till det här nya området. Och plötsligt, ett ljud jag känner igen väldigt väl från Australien. För där kunde man gå förbi ett buskage och plötsligt så bara sticker en fet, alltså fet fladdermus. Ingen sån här kolibri fladdermus som jag har i Sverige, utan en fet, riktigt sån här flying fox därifrån. Och det är liksom bara... Men det här ljudet har också ett form av stamp. Alltså det här händer väldigt snabbt. Och jag tänker, jag hinner liksom precis vända mig om, får en knuff över sidan och axeln. Och så, ja, fucking rådjur. Ett rådjur har sprungit förbi och knockat till mig. Och jag bara, jag är den bäst! Lite såhär Karate Kid. Shit, vad kul av dig. Jag kul av dig. Jag springer längs på och springer såhär. Titta den Runkeeper, jag har 1 kilometer kvar. Run, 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 you're the best around. Nobody's gonna ever keep you down. Run for your life, yeah. Alltså, och så plötsligt kommer du upp i macken här. Svänger ner, jag tänker bara nedsparkar, springer så här. Fattas bara att jag blir rånad på slutet. Kommer ner, klar 11 kilometer. Inte ens jättetrött. Nu stannar vi i några minuter med tanke på bävern liksom, men det var inte så att hjärtat fick pausa. Men fucking, vilken sjuk kväll. Nu vill jag bara bada och äta chips.